perfect. Wow. And visa mi papá. Oh, but faint, no. Beautiful work, Olivia. Oh, next. Huh? Yep. Then. Huh? Yeah, so hair. Hair, hair. There. So. Perfect, guman. Yes. Man, sakta, sakta, bro. Sakta, sakta. So. Oh. Take again. Andra. Dad? Hmm? So. Dad? Mm-hmm. Yep. So, enter sa Mickey. Sama. Sama fur. Yes. So, oh, and this is okay. And then, her, Andra. And this is then. Look, check there. Yes. Big look. Oh, that's good. Do you have no? Then her. Yeah. The most time when the Andra, then, can. Oh, then. Then, okay? So. Oh, hair. Okay. Hair. So. Mm. Olivia, kan pappa lägga sig ner istället? Kan pappa lägga sig ner istället? Pappa lägger sig ner istället så det blir enklare. Du kan inte. Så. Mm. Här. Lipstick, lipstick, okej? Okay? Wow, vad fint, pappa! Okej, tack. Vad fint, mamma. Mamma hjälpa lite Olivia här på sidan. Det är klart. Det är klart. Det är Olivia stor. Pappa är klar nu. That's scary, älskling. Det är scary. Vänta, Lili. Vänta, Olivia. Vänta, Lili. Sluta. Helt stilla. Stilla. Olivia. Du? Stilla. Yeah, we're at the like skadubli in cat, Olivia. Yeah.
Oj, vampire! Vänta. Vänta. Inte göra så. Vänta. Vänta. En. Kolla här, älskling. Emil. Blin. Jag kan inte hålla på med en telefon hela tiden. Jag arbetar.